Du tittar på Vakna med Energy live i kanal 5 och på radio. Hörru du, vi var inne på en liten lista, 5 sätt att börja kommunicera i rätt riktning. Vi börjar på plats nummer 5 bara för att göra en liten recap. Tänk på tonläge och gester. Just det, när man samtalar då. Nummer 4, glöm inte ta upp det som far genom tankarna. Nummer 3, var tydlig med dina behov. Just det, typ att man säger, jag behöver faktiskt komma till gymmet några dagar i veckan. Det är viktigt för mig, jag kommer inte göra avkall på detta. Bara så att du vet, om du ska bli ihop med mig, typ. Ja, så. Typ. Nu drog Martin sin lista. Ja, precis. Han kanske kan skriva en behovslista till nästa vecka så kan vi gå igenom den, hur du ska säga det. Ja, jobbigt det där. Plats 2 då. Plats nummer 2, spegla den du pratar med. Den här är jätteviktig. Oj, hur menar du då? Alltså att man tar upp, du kanske säger någonting, nu ser jag, så här, vad menar du då? Så rynkar du ögonbrynen, då förstår jag att du är ganska allvarlig med det. Rynkar du tillbaka då? Nej, för jag kanske har ett bra svar, så då kanske jag är tvärtom. Okay. Men om du säger någonting som du kanske inte tycker, men sen så ser det ut som att du tycker det. Eller du säger ja, men du skakar på huvudet, så blir det väldigt dubbeltydigt. Då är det ganska lätt att säga så här, men du säger en sak, men jag uppfattar något annat. Jag kanske är helt förvirrad, eller menar du det här då? Eller till exempel om det är någon stämning i rummet som man känner av. Precis som man säger så här, men jag känner att det är någonting. Alltså jag känner spänningen i luften. Alltså allting som sker i konversationen mellan två personer eller i rummet, det ska man lägga upp på bordet och spegla, kallas det. Att man, liksom får man låter liksom inte den andra personen komma undan med det. Nej, precis. Och det är jätteviktigt. Punkt slut. Men kan också skapa att det kan ju vara lite jobbigt också att ta upp det, men det är lika bra att ta fram det helt enkelt. Ja, och då får man tänka på tonläget då när man gör det. Ja. Så det blir rätt. Ja, fattar. Och punkt 1. Gör det ofta och välj dina tillfällen. Ligg. Ja, det var exakt jag tänkte säga. Martin, jag syftar inte på det. Alltså kommunicera ofta. Inte bara när man är sur eller någon gång då och då. Utan alltså, nyckeln till en framgångsrik relation, även om det är vänner eller kärlek eller chef och kollega och sådär, det är att prata hela tiden med varandra och ta upp sådana här saker. Så det blir vardagsbestyr, inte liksom storslaget varje gång. Precis. Och sen finns det vissa tillfällen som är bättre än sämre för andra. Jag och min kille, vi pratar alltid jättebra i bilen till exempel. Aha, okay. Och vissa kanske har det när de står och lagar mat och andra när de har ett möte. Jag menar, alltså, man får välja sina tillfällen. Tycker du att man ska prata om relationen varje dag på något sätt? Mer än att man då avhandlar vad man har gjort på jobbet, så att säga. Någonting. Man behöver inte ha en timmes diskussion. Det hinner man nog inte. Nej. Men någonting liksom, kan man säga. Inte kanske just om dig och mig, men det kanske finns något behov som har kommit fram idag. Eller någonting jag tycker är jobbigt. Någonting som känns jobbigt. Någonting kan man säga. Någonting kan man säga. Ja, vad härligt. Bra, tack för den listan. Snyggt. Då ska vi svara på lite frågor då. Vem är sugen att börja, Isa eller Jakob? Ja, vi kan ta en fråga från Linda Sjöqvist. Ja. Hon undrar, stor fråga här, varför man är svartsjuk. Men också tips på hur man får bort svartsjukan. Ja, varför man är svartsjuk är ju jätteindividuellt. Det finns ju ingen så här overall-regel för det. Utan oftast kanske det handlar om att det är brist på tillit. Man kanske till och med har bevis på att den andra personen har varit otrogen. Det kan även vara så att man har blivit lämnad förr och man har massa bagage med sig som gör att man vill kontrollera den här relationen, och det funkar inte. Men det är inte så att svartsjuka människor alltid är svart. Det är en typ av människor som är svartsjuka. Sen vad som har hänt tidigare är inte alltid så jävla viktigt. En typ av människa, det är svårt att säga liksom. Men ibland kan man ju vara svartsjuk i en relation och inte i en annan. Just det. Så att det är inte alltid så att du alltid är svartsjuk. Men när man är svartsjuk och hamnar i en dålig relation med kanske dålig kommunikation och otrygghet, då förstärks det. Då förstärks det, precis. Och oftast måste man gå till botten med, varför är jag svartsjuk? Mm. Det är där lösningen kommer. Så det finns inte heller ett quick fix svar på det. Du tittar på Vakna med Energy.